Välkomna tillbaka till Pike Fight. Tävlingen där Söder Sportfiske utmanar andra legendarer inom sportfiskebranschen i en gäddfisketävling. Vi befinner oss fortfarande i Trosa och det här är andra halvan av första tävlingsdagen. Idag kommer de första poängen att delas ut. Och det är 10 kilos. Förra veckan fick vi se en imponerande start från två av teamen, medan de två andra hade en tuffare förmiddag. Enda laget som har fiskat fullt och fått sina 5 gäddor för att fylla pappret är Team Storm, vilka också i dagsläget leder tävlingen. På en stark andra plats hittar vi Team Westin som räddade upp förmiddagen och avslutade med en 87 cm gädda i de sista kasten precis innan rapportering. Vilken tid den lossade nästan. En bit efter hittar vi Söder Sportfiske och Abu Garcia. Två team som la en större del av sin start på dagen på transport. Där bra fisk! Men har nu kommit igång med fisket och ser riktigt heta ut. Nej. Bara ta den. Ja! För er som missat tidigare avsnitt kommer här en snabb regelgenomgång. Fyra team gör upp om Pike Fight under 3 dagar i 3 olika klassiska gäddvatten. Varje lags 5 längsta gäddor per dag ger poäng, liksom varje teams 5 längsta gäddor under alla 3 dagar. Det här är Pike Fight 2016, Battle of the Giants. Nu kör vi igen. Vad gäller vårt egna fiske så har vi inte fiskat av det här heta området helt och hållet än. Vinden har mojnat lite grann, men vi ska leta oss ut igen där vinden ligger på. Fortsätta med det vi har gjort, kanske ge det en-två timmar till. Sen får vi se om det är dött, får vi fortsätta med liknande. Förhoppningsvis så har vi fått några till 80-90 fiskar och kan be oss ut och leta efter riktigt stora fiskar. Ja. Drömfiske lite mer exponerat, lite mer klart. Mm. Då får man mycket gäddor som är upp till 80 cm. Så, de har mest nu då? Ja, de har mest. De har säkert fått massa fiskar och sagt efter okej fiske. Ja. Men jag tror att de får problem när de ska upp i... Alltså om någon börjar fånga de stora, då får de problem. Mm. Det är bara att nöta på. De borde vara här någonstans. Det finns alltid stora gäddor när det ser ut så här. Mm. Men nu är det ju supergivet. Det är klart vi ligger kvar. Ja. Vi är ju fiskare i klubb. Det spelar ingen roll om det är att choppa. Vi behöver bara ha. Först är en fisk för att få 5. Och sen ska vi peta bort den på 65. Mm. Planen är att gnugga på en stund här. I alla fall ett par timmar. Sen har en överläggning efter att ha sett hur det har gått de här 2 timmarna. Cirka. För har ju några andra platser, men det är någon en bit bort. Ja, då vet vi hur lagen tänker för resten av dagen. Och vi börjar hos Team Storm. Det kan det vara att alla andra lagarna har gått på sina storgäddhak. Oh. Alltså att de siktar på att få den här 470, 480, 490. Och sen är det så att när de märker att det här funkar inte, då går de bara in och tar 5 snabba. Ja, på något sånt här. För någon lär dem ha koll på det. Nu! Nej, det är liten igen. Ja, det var det. Det som är risken att de är så här. Väldigt, så tack. Då kom jag. Nej, det är smått. Nej, de är ju så här. Han bara gav så mycket, det var så mycket slacklina i hugget så. Det var bad style. Jag fick typ veva in 7,5 meter och sen sätta mot hugget. Men det här var pigg. Vi ska det är förklart vatten här tycker vi.
massor med fisk, men de är ju liksom knappt godkända. Oh. Så vi ska gå på de fiskarna som vi, de där två stora vi bommar och kolla om det inte finns några fler. De står ju i närheten, men frågan är om det... De finns ju där, så. Och det är bara frågan om det en timme räcker nu liksom. Vi får helt enkelt känna på dem lite. Ja. För att få en känsla för oss själva. För normalt sett kan de återhämta sig efter ett tag. Och vi vet att det var två riktigt bra fiskar där. Så vi kollar om de har fått tycke igen för våra grejer. Kanske byta beten. De vet ju nog att våra är lite... Kanske till och med ankra upp i mitten och fiska av. Ja, fiska av i mitten. Smalningen. Ja. Ja, det lär bli något sånt. Storm fortsätter att få fisk, men saknar de riktiga topparna. Eftermiddagens utmaning är helt klart att komma i kontakt med större fisk. Håkan och Tobbe har under de senaste timmarna börjat hitta aktiv fisk. Och som vi redan vet är deras taktik riktad mot stor gädda. För dem är det vinna eller försvinna som gäller. Det är så kallad snikast. Åh, jävlar vad betesfisk. Va? Ja. Där var en gädda bakom. Det kan vara abborre också. Ja, det kan vara borrar här. Åh, jävlar! Den tar du ju nu. Kastar du med det? Det var i alla fall en vuxen fisk, va? Man vet aldrig. Tror det var två eller en? Svårt, tror jag. Jävlar! Den var ju fin. Ja, vad fin den. På hybrid. Hur såg den där, Håkan? Jag såg inte riktigt. Det var rejält fin. Det var en 90-fisk. Var det där? Ja, visst var det där. Satan. Oj. Också. Så han gjorde utfallet i ytan. Han bara gapade. Men den hade den inte riktigt i munnen, eller vad hände? Nej, jag fick inte riktigt i ytan. Han betar den över ryggen på något jävla vänster. Fan också. Vilket motflyt det här. Det var fint att sätta den där. Han tröttnade till sist. Åh, den vi skulle ha haft. Kan väga den 6 kilo i alla fall. Den var så stor. Ja. Han också. Väldigt snabbt. Såg du inte när den vände upp sig? Jo, jag såg gäddan lite, men jag såg den inte så bra. Söder, som också valt att stanna kvar, har just nu fyllt sitt papper med 5 fiskar. Efter deras fina gädda på 92 cm har de en bra position i tävlingen plus en grym gädda till deras Big 5. Jag tror 5 fiskar känner vi nu. Efter, när jag fick de där innan lunch så känner jag mig helt trygg med att vi kommer få 5 fiskar. Så att vi kommer ligga kvar och sen är det bara för att få de här större fiskarna. Jag tror när vi kommer in här kommer det bli som ett gräsflak. Det kommer nog vara otroligt svårt att fiska på det. Lika mycket växer som överallt här, men det är nog där vi ska höja upp dem. Vadå feg? Kallar du mig fegis? Kallar du mig feg? Fan, vadå feg? Måste ju hända något. Alla, krig är alla medel tillåtna. I sol och blek ännu mer. Herregud. Gör vad du vill, bara du drar fisk. Ja. Alldeles, alldeles, alldeles. Där! Gör vad du vill, bara få fisk. Men det skulle kanske varit... Ja, fast vi vet inte. Kan det vara en upgrade? Tror du det? Ja. Va? 68. 3 cm till. Det är många som skulle önska det. Kan jag säga. Fisket är just nu segt för alla teamen. Men Söders har lyckats öka några centimeter, vilket är oerhört viktigt för tävlingen. Det man inte får glömma är att 3 centimeter kan göra stor skillnad. Ja, ja, bra. Bra, bra. Bra fisk, bra fisk. Bra fisk. Jag fick
ska lägga den här sidan. Den här 80. Ja. Yes. Det kanske har ett större huvud eller? Power pole här. Det var bara grov. Mm. Det var inte 80. Nere. Fenande. 75. Bra och viktig fisk för Söders. De börjar sakta men säkert knappa in på Team Storm. Just nu ligger de tvåa med enbart 12 cm bakom ledaren Storm, som inte fått en enda bättre fisk sedan lunch. Westin har också fiskat fullt och krokar här av den femte godkända gäddan för dagen. Fem godkända. Men den var inte så stor den här. Men ändå 67 alltså. Då ska vi byta ut den här mot en annan. Bye bye. Vår plan nu, det är, om det inte händer något på en halvtimme här, att inte, jag vet att det är stor fisk här, men de har så dåligt i det här området. De har bara nafsat och puttat, och två felkrokade har jag fått idag. Det är ju inte så vanligt. Då är de bara där och vänder. Och de nafsar till och vänder och så fastnar de i sidan. Så att vi ska ta i sådana fall plan B och åka en, ja, 20 minuter. Halvtimme. Nu ska jag hela vägen runt. Din stora fede mave. Vad fan? Mer vin. Mer vin? Till folket. Helvete. Mattias tar tillfälle. Han tar varje tillfälle att få kramas med mig. Nej, det är Mikko som står i vägen. Och bara för att bara, shit, nu måste han ta sitt ta spöt, på mig. Ta spöt runt mig. Ja. Det är kärlek. Vi har bra laganda i Team Storm. Tävling i all ära, men lite kärlek behöver alla lagen. Dessvärre ger inte det några extra poäng. Nej. Nej. Var den där nu? Ja. Bättre eller? Jag har inte sett det riktigt eller känt. Nej. Ja, nej. Nej, vår tid, ledningen kommer inte hållas. Den kommer inte hållas. Alla team i dagens slut kommer ligga någonstans där runt 400 cm. Det är ja, helt övertygad. Ja, minst. Och topplagen kommer nog ligga upp mot 450. Ja, 450 eller där över liksom. Storm känner själva att deras ledning inte är hållbar och har svårt att komma i kontakt med större fisk. Vi har haft det ganska svårt här på eftermiddagen. Till en början så missar Håkan en bra fisk. Sen har vi en ganska lugn dödperiod och både jag och Håkan, vi är inte så stressade av oss. Så vi sa det, vi går tillbaka och fiskar på de här ställena där vi tror att det finns lite gäddor. Och sen så har vi också faktiskt hittat lite vad som gäller och för oss så fungerar det att köra lite mindre drag. Så vi får ju fisk på lilla McPike när vi kör till exempel. Jag har ju haft i princip alla mina kontakter då på den här lilla McPiken. Så jag kör bara 10 gram skalle, en liten stinger, så jag kör med en spike i magen. Och sen så nu sätter jag på en liten rasselkammar här bak i stjärten. Och sen jag kastar ut den och så vevar jag den bara sakta över sjögräset. Och om det, den här tekniken kommer fungera eller inte, det beror framförallt på om gäddorna går igång. Det gäller bara att ha ungefär rätt jiggskalle och hålla rätt tempo på dem så att man fiskar effektivt. Sen är det bara att vänta ut dem. Vänta, jag vänder. Jag har den. Yes, yes. Jag måste bara visa. Nice. Bra Tobbe. Yes. Fins gäddor. Jag visste att det står alltid fina gäddor på den här kanten. Härligt. Bra gubben. Den är inte bra. Så fin men... Nej, nej, nej. Men det, den är godkänd. Det är i alla fall en gädda. Oh shit. Jag trodde den var mycket större. Jag såg så här. Oh. Den såg så här mycket större ut. Viktig gädda för Team Abu. Efter några timmars riktigt trögt fiske började återigen släppa och Abu har hittat ett hett område där gäddan verkligen jagar. Och här tror jag att vi kan nöta på. Oj, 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 såg du? Oj. Var det en gädda eller? Där, men det ja. Där måste ju varit en gädda. Ja, fy fan, vilket vak. Det bara drar... Oof, fy sånt. Olig grej. Fuck.
Jag hade typ fastnat ett sekret. Ja, ja. Sitter vi stängt. Den kastar så jävla bra den här rullen, så jag är inte van vid det. Så hela dagen idag har jag kastat 5 meter för långt. Det är därför man inte ska ha såna bra rullar. Kasta bara för långt. Och vi vill inte ta i ens för att kasta. Jag har nog en brax. Jag tror jag har en brax alltså. Jag tar inga chanser. Nej. Nej, det är en gädda. Yes! Ja, Tobbe. Han stod och käkade löja. Men den här är fin, tror jag. Ja, och hybriden har jag. Hybriden. Nu är det 5 i alla fall. Du tog den lilla, vet du. Det kan vara det som var tricket. Ja. Det har ju varit smått som har gått bäst idag. Tobbe och Håkan är heta just nu. Fullt papper och de börjar knappa in på de andra teamen. En fisk kan ändra allting. Även Söders har höjt sig från 381 cm till 388 och är bara 5 cm från en delad ledning. Jag är så nonchalant, jag tänker typ inte. Ja, ja, big fish! Hur fan? Fort, fort, fort. Och inte in i stolpen. Åh, jag har den! Nice. Håkan sa precis, tror du på den där? Låt den ha det är så jävla bra. Han sa, det där är den sämsta färgen. Jag får nog av den bara att se den. Och då sa jag, jag skiter i färg. Jag bara kastar. Härligt gubben, det är bra. En 79 och grabbarna tar igen centimeter för centimeter. AB höjer sig ytterligare ett snäpp och är nu i kapp de andra teamen. En fin fisk tror jag. Ja, ja kanske. Oh, ja, den är halvmån. Den här högg bra. Men jag tror inte den är Anna. Ja, kanske. Ja. Men vänder du på den där, Thomas? Ingen jättegädda för Vistin, men de höjer sig ändå 4 cm. Och nu är det endast 2 timmar kvar av tävlingen. Och det är verkligen de små marginalerna som avgör. Söders sportfiske ligger bara 5 cm bakom ledarteamet Storm. Ja, bra fisk. Ja. Och är den bättre eller? Nej. Nej, liten jävla. Var den där Heyos eller? Jag tror inte det. Vad har vi 71? 71 har vi förstås. Jo, det gör jag. Men nog fan gör det alltså. Det gör jag eller? Ja, nej. Utan att veta om det själva har Söder Sportfisken nu tagit sig upp till en delad första plats. Skulle teamen hamna på samma centimeter vid dagens slut är det den längsta gäddan som kommer att avgöra. Henke har dessutom fått ett hett tips om ett ställe som ligger en bra bit bort. Hon låg in i en vik. Vi ska 40 minuter nu. Först jämnade de med bra fisk, sen fick de med på 6,5. Okej. Okej. Det är ju ett wild card. Vi får ju 40 minuter fiske typ om vi drar nu. En sån fisk, och då hade vi en metersfisk. Tjoff.
Då tappar vi väldigt mycket fisketid. Vi får fiska 1,5 timme och vi är här nu. Ja. Jag funderar på om vi ska göra en lång förflyttning. Vi ska riktigt, alltså, tappa all vår restid i fisketid. Men sätta allt på ett kort och försöka få en fisk som vi kan ha med oss i sista dagen. Ja, vi är där typ halv. Ja, och 30 minuter. Ska vi inte göra det? Vi gör det. Det är klart att fan vi gör det. Ja. Vi kör. Okej, okay, bra. Vi kör med en lång. Vi kör lokalt. Yes. Det är make it or break it. En fisk, vi måste ju vinna det här nu. Nu sumpar vi. Vi har 1,5 timme fisketid kvar. Det kommer ta en timme att köra tillbaka. Så vi får en halvtimme att fiska där. Men det kan vara värt. Ja, nu gör vi det. Ingen kommer ihåg fegis. Nu börjar det dra ihop sig. Söder Sportfiske väljer att förflytta sig. Och Team Storm, som fortfarande inte höjt sig sedan lunch, kämpar på. Och gör likt Söders en stor förflyttning och satsar allt på ett kort. Ja, var det så här lätt att ta sig igenom då? Så? Men här inne är det spegelblankt. Sitta. Det är bättre. Ja, det kan vara. Fan, du skulle ju ta upp den så. Nej. Jo då, den här kan nog. Ja. Han har gått fast i lite gräs. Vänta, låt han gå. Ja, jag står här. Mm. Jag höll på att snubbla på nu den. Nu har du dragit in den i. Nu kommer han. Kan det vara? Men det är inte fortfarande 85-90. Nej, men det är en uppgradering här, pessimist. Nej, men du har ju precis fått en stor som uppgradering. Jag är inte så säker på att det är det. Mikko landar en jadda. Och är den över 76 cm återtar de ledningen och drar ifrån Söder Sportfiske. Frågan är bara om fisken räcker. Jo, jag tror fan det. Kan den inte vara lite längre än 76? Jo, han är fan 80. Han är det? Han är 80. Ja, men då är de 80-85 typ, ja, alla vi har sett. Storm har nu alltså 397 cm och sätter en enorm press på de andra teamen inför rapportering. Den är ju viktig, alltså, det är ju så här, när du kommer in i den här fasen där. Nu sitter den! Nu vill de ha curly-tailen. Titta fast. Upp med motorn. Eller hovan. Vart är han? Han är under där. Han är under motorn. Han kommer på den här sidan. Här sidan. Han är lös. Ja. Är det 90? Ja, men hovan. Släpp inte in honom igen. Nej. Nice! Ja, härligt. Ja, det är en 85 åtminstone. Oh. Yes! Ja! Det är honom vi ska ha! Fin jädda igen. Rippryggar med en ripcurly. Sätter tillbaka den här riktigt fin fisk. Storm fortsätter och dryger ut sin ledning med ytterligare 4 cm till. Men Söder Sportfiske är äntligen framme vid sitt hotspot som Henke fått tips om. Här är det alltid mycket betesfisk och nu har ljuset kommit ner en hel del och så är det lite moln också. Så nu känns det som att det kan vara lite jaktljus. Nu är det bara 20 minuter kvar och vad ska hända? Kommer Söder Sportfiske att lyckas med sin sista plan? Hur har det gått för Abu som senast vi såg knappade in på de andra teamen? Och vad gör Team Westin som bara behöver en 82 cm fisk för att gå om Söders eller en 89 cm för att ta ledningen? Varför vind det går? Det var sydväst. Jävlar, nu missar jag en. Sitta virven, ser du? Ja. Jävlar också. Alltså det här tar priset idag. Fy fan. Där, kolla, ser du? Ja. Fy fan. Det är inte sant. Mm.
stor. Satanos! Jag såg den vände. Alltså idag är... Okej, nu har vi vindstilla. Va fan? Den var fin. Den var riktigt fin. Det var det? 80? Ja, det var 80-90. Den var fin fisk. Den rörde inte, den vände bara bakom. Ja. Oj. Jag tror en liten. Ja, en snipa. Jag tror det. Ja. Ja, det är liten. Ja. Det skulle vara dens bestemor. Precis. Så. Så går det till. När farfar var ung. Trots att Westin har haft kontakt med aktiv fisk hela vägen in till slutet lyckas de inte höja sin totala längd. Även Storm ligger kvar på sitt tidigare resultat med 401 cm. Vi har riktigt bra fiske nu. Alltså nu börjar det hugga och det blir aktivitet. Det börjar bli kvällar, så skulle vi ha fått en timme till så skulle det här nog kunna putsas på lite till, tror jag. För medan Mattias drillar den här fisken så två gånger var den likadan, om inte lite bättre kanske. Och jaga bakom där. Men nu är det slut. Och det är för allihop. Vi har gjort vårt bästa. Ja, nu har vi gjort vårt bästa. Jag känner mig nöjd med prestationen. Sen får vi se hur långt det räcker. Nu är bara rapportering kvar. Nu är det spännande. Nu är det. Nu är det spännande. I nuläget leder Team Storm och vi får se hur långt det här räcker när det nu är dags för Söders resultat. För fan, vi slår dem. Vi har 3,79. Nu vill jag inte se något annat än att vi slår dem. Nu går vi. Fan. Med 393 cm lyckas Söders sportfiske inte gå om Storm. Däremot placerar de sig före Team Westin och ligger nu tvåa. 393! Ja, vi tog dem! Ja! Alltså det är värt hur mycket som helst. Nu är det av och kvar. The moment of truth. Nu står det väl 113, 111. Nu har det puls. Nu har jag puls. Man ska se de som, några grannar. Okej, nu är Team Abu. Tobbe och Håkan. Frågan om de drog därifrån eller inte. Med 373 cm hamnar Team Abu på en sista plats. Vilket betyder att vinnarna av den första dagen i Pike Fight 2016 är Team Storm. Ja! Ja! Grabben! Och fiffa! Jag vinner en dag i alla fall. Ja. Åh, oh, shit. Fy fan, vad skönt. Poängen som delas ut är följande. Vinnarna, Team Storm, tilldelas 4 poäng. Följt av Söder Sportfiske, 3 poäng. Team Westin, 2 poäng. Samt Abu Garcia, 1 poäng. I nästa veckas avsnitt är vi i Mälaren och kan lova att Pike Fight kommer bjuda på stora gäddor och mycket dramatik. I'm a wanted man. Idag när vi ska ut på Mälaren så är vi sjukt taggade. Alltså helt här, det är bara... Äntligen är vi här. Galet taggade. Nu sitter den bra! Ja, yes, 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 yes. Nej, nej, det händer ju inte det här. Fan! Den här är stor. Den här var riktigt tung. Vi ses nästa vecka. Samma tid och samma kanal. Glöm inte att prenumerera. Oh, den där var fin. Alltså händer det där en gång till, då bryter jag av spöet. Och hoppar i sjön. Simmar upp i land och skriker.